Jack keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. The weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw, I just dance to what I'm dealt. Oh yeah. You can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, out on this finished cross. Yeah, yeah. The weather is the boss. Great dawn breath, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah. Red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 holes as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime.
red tractors in the pine, working through the finished sky, from the valley to the ride, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Good day, everybody. Let's see if we can't mix some seeds today. Get the grass seeds mixed and ready to go in the ground. Still windy today, still pretty cool today, but after tomorrow, or at least on Thursday, it's gonna warm up to like plus 20. Now it's still pretty chill. But it should really warm up here in the next few days. T-shirt weather in a couple of days. Now we need the bags. Let me get them from here. Or do we need to open the big door? Gonna mix these seed bags. We got, I think that's clover in the small bags, and then we got the ryegrass in the big bags. And figure out a way to mix the both bags. Mix the seeds. These ones we take one at a time. How much? The other ones were maybe 10 kilos. This is maybe, how much is one bag? 25 kgs. Well, that's not too bad. Pretty big bags, so would be hard to lift two at a time. Also, kind of narrow place. I don't want to bust open the backside. At least yet. Bag handler. Va? Men man hänger den där som en armar här. Yeah, we gotta measure the thing, and that's over there. Man, did I carry them? Yeah, is it easier to measure them? Okay, we go back. Change of plans, easier to measure there, then we bring them here, dump them in. Okay, hopefully this is the right place now. Bags back. We got the measuring thing here. Okay, I can put the bags a little bit on the side here. I'll put the bags like this so we can get this pallet out of the way. This will be. Nej, det är bättre bara inte blåsa. Man ser sin och ribba, inte något problem.
Then we get a little crappy pallet if someone needs flimsy pallet. Where should we throw? Det går lättare med sax. Ja, man tar upp med sax. Yep, that we need. Tarp. Tarp underneath, so if we spill anything. If we spill, we can put everything in there. Don't want to spill expensive seed, but I'm gonna carry the big bag back. That was unnecessary. Yeah. Plan was confused. 25k back. Yeah, I'm just lifting to stay warm. Get through without busting the bag, without busting myself. Nah. Here we got some buckets to measure with. Yeah, and then we need a tarp. Ja kanske den blev uppe. Then we need like a little tarp. Where's the small tarp? I didn't want to take a big one like this. Do we have a small tarp anywhere? Small tarp. Here's big tarp, but a small tarp would be better. Vaikka det är gul, papsa on kyllä gul i, men nu kan jag ta sån här vika bara halva i där. Little tarp. We don't have it really. But we don't have it. I furled this out like twice just. Like furled it out just a little bit. No, joo, mä ser. If you don't spill anything, we don't need to put anything. I think we might spill. Men man vill kanske man vill tosta inte Marsbron där för så var de där är nu bra skick de där. Ja, de här är aldrig bra skick de här. Det skulle gå bra med sån här dåligt, sån här som jag vet du lite dåligt skickaren som man marsar på den så att man inte lagar av till hål i den. Like an old bad tarp would be good. I don't really want to walk on these because these are still, I think, in good shape. Tarps. Should have like probably have like a bad tarp somewhere. Just to not drop on the ground if we drop on the ground. Then here we can put in a little bit and then measure the weight. Should put something 5 kilos. Let's see if this is actually 5 kilos. Pretty close to. Nej, det är dörren fast. Jag ska ha dörren fast. Ja, det går bra. Ja, jag bär den säck dit, jag tänkte att jag skulle blanda i, men man mätar först här så får de. Men lägg det pressor runt och far förbi så. Vilken pressor? De är nog pressor. Ja. Det är god. För att man vill inte sätta de där... Här som ni tömmer. De där bra pressorna vill man inte sätta för att de det är så massa man håller dem. Den är 1 meter gånger. Sådana som är i dåligt skick. Nej men inte det är skick med den liten. Det är bilflakapressor, det är 20 gånger. Nej men sådana om man marsar på dem så får det håll i. Den där bör nog vara lite dåliga visst. Så här som ni tömmer i de här också här. Men det är det då. Nå tillräckligt. Det är sand. Vik den så att det där blir neråt. Vik den djupt så att det skitiga blir neråt. Ja, men vik den djupt ju. Sådär jo. Now it's clean. Ja, inte men så ren som det kan vara. Här som man tömmer dem där nu. Nu är det till. Calculations.
Bra att inte, tur att det inte här nu blåser. Det skulle inte gå om det skulle blåsa inte. Du kan se det. De sätter på 15 kilo sån här och 4 kilo sån där. Hade du saxen nu typ? Men att få de här hela. Det där jag kan ta det. Ta med saxen. Men klipp på där. Så får jag helt det här. Klipp på det där. Att du får helt det här. Klipp på hela just där. Det är sådär. Jo. And then this is very important, the paperwork. Lite här hela. Need to save one of these for the paperwork checkers. They always want to see this. Där. Nu får man det här. See that we have the, Får de här. that you got the paperwork right. Ja, jag ska ha en sån här Jo. liten där man. Jo. Ja, nu ska man ösa med det. Med det kalva. Tar jag rös med det. Men där. Man lägger till bara där. Jo, tar det. Vad där är ju. Men så lite, det är större där. Men det, jag kan nog, det går snabbt. Man får, Hur mycket ska vi ha ser ungefär? ju att det ska bli 15 kilo. Jag går nog med det här. Lägger det här. Nu är det här ren. Clean. Det här. 15 kilo där. Här får man kanske bara... Jo, det där jo. 15, att det blir 15 kilo. Se då. Skulle man borde hänga upp den så kan jag ju mucka i det. Men lägg nu, inte det är ännu 15 kilo. Lägg nu halva, ska vi se vad det Det väger. här är 20 liter sämbar, det skulle bli bara 10 kilo. Det här är bara, det här väger ungefär 1 kilo skulle jag säga. Så lägger jag i 2, det ska vara 7 kilo. Att det blir 15, 2. Man kan se, lägg halva en bara. Lägg halva, se vad det Ser är. man vad 10 liter väger liksom. Ja. Det där går bättre. Det är större. Snabbt. Nu tror jag att det är 5 kilo ungefär. Ja, när det är halva. Får man lite, att det inte faller ner nu. Vad ska man säcken här. Så här på det där. Det var 25 kilo. Let's see, my hand measuring says 5 kilos. Nu är det bara, just nu är det bara, vad är det, 2,5 kilo först? Ja. Det var lättare än det här var tyngre. Min handmått stämde inte. Det visar 50% för lite. Två. Jo. Det var kanske lite undi när Det det ska där. vara full, det tycker jag till 15 kilo. No, lägg med nu. Men som man vet ska man kan kippa nästan. Ja, nu. Nej, just. Jag tar både. Se vad det där är. Se ett fullt. Skulle det vara 2 en bara full alltså. Jo, tack att jag får 15 kilo. Det är ju halva säcken. Får nästan kippa hela säcken. Det kan inte ryms heller. Att du måste ha ännu mindre plats. No, fick se det. Det var ett sånt gask. Men 2 sådana här fulla och det där till så det ryms i blandan i alla fall. Ryms det? Jag tror att det ryms i blandan men inte så här mycket mer än. Se vad ett fullt är där. Att 2 som där är till 15. Jo, till 7, 6, Det är 6 kilo, ja. 12. Men att så lägga lite till att vad skulle det bli liksom att 2 som där hemma skulle bli 15. Nej, det blir lite fullt. Det är ju fullt. Det far ju om man får inte. Det är 20 kilo. Så 2 sådana där fulla så är det 14 kilo. 2 sådana fulla och så 4 kilo. Ska jag prova sån sats om det ryms. Så blir det liksom 14 kilo, jo. Annars så är det ett sådant där bara 2 kilo om det inte ryms 2. Så man skulle kunna kippa det i och dit så ser man att bara lite till så det ryms nu i alla fall. Men om man tar så många att det blir 15 kilo, vet du. Ja, men jag tror att det ryms det. Att ryms det, jo. Bara kippar i det där dit och ser man att det är en halvfull. Om den är under Skriv upp det var 7 kilo nu. om den är under halvfull så skulle det borde gå en till likadan. Jag fyller nu i alla fall det här. Nu är det 7 kilo. Man ser ut att vara ganska ren och jag tror inte att det är allt för mycket annan sorts frö. Nu kan jag se hur mycket det här blir i det glaset. Att ryms blir som 15 kilo. Seems like this seed is pretty clean. We don't want any random other seeds in there.
pretty full then. Then we need a little bit of the clover seeds. Let's see what this weighs now. Should be probably close to 7 kilos. That's pretty much 7.5 kilos maybe. Där är 7,5 kilo till där. Det är svårt att avgöra det att hur mycket det är sen rymmas med. Det kommer ut. Där skulle vara nu är den här 7,5 kilo. Ja, det är väl så 15 just och sen ska vi plus. Det är där lite under halva säcken. Men man kan ju säga att om man tar en sån där nu och så ser man ju, så är det halva, att ryms är dubbelt det. Man kan på bland så går det. Så är det en sån här och lite utav det där. Det är 7,5 var det. Det här är bara 6. På den här sidan så är det 7. Det är 500 gram per stick. 6, Aj, 7, jo. 8, 9, 10. Okej. 6 kilo. Okej, där går lite till än. Jag kan sätta lite till. Om man skulle lägga med den lite, man kan nog hålla det där. Det är ju inte så noga. Man lägger det 15 och 4. Inte det är så precis, nej. Så kan man, ut i det där lägger man 12. Alltså 4 kilo. Nu är det 7 kilo. Now that's 7 kilos. Full one. Now it's 7. Ja. 7. 14 och sen just det är liksom där 4 till 15. Men i alla fall ryms det om man håller det blandat så där vet du att den är lite mer så här. Så, När man ser nu, man kan lägga gången med det halva. ja, det ska ju de där... Det skulle vara liksom lite under hälften. Ja, jag tror nog att det där skulle... Jag kommer inte ihåg när man blandade betong. För det rymdes, när man betongblandade, det rymdes sån sats att det var ungefär... Att det var en skottkärra, vet du, full. Jo, en sån här till och så lite. Det ryms nog. Man håller det lite så där att det här högre upp. Håll det där nu liksom med så. Ja, så klippar du, ja. Så tar vi klövret Kan du till. hålla den sådär brantare om det inte så kommer. Just lite så här kan man hålla, ja. Det blandar nog bra. Ja. Nu är det sådär 14. Nu ryms Ja, det här bör nog det blir nog fullt men det blir inte för fullt. Ja, det är bra så. Ja. Lite klöver till. 4 klöver till. Okej. Then we add clover to the mix. So then the little bag and just 4 kilos. Det kan nog vara där, jag kan ta en annan här bara. Klippa djup i den här bara. Sen tar jag det där och Klipp så att ska du ha båda lapparna. Ja. Det här är lättast att jag skulle köra så här. Det lilla säcken vill man sätta något så att den inte faller i kull. Ja, jag skulle bara klippa dem. Ja. Riktigt hur du gör vi det. Ja, men nu att få ha av. Ja, man måste ha djup i den. Ja. Hur mycket är det? Är det 10 kilo den här klövern? Så det ska nästan ha hälften av den nu. Det går kanske nu bättre med den där mindre skyfflan. Jag kan ta med den här. Här ryms bättre indi, tror jag. Här ryms bättre indi. Får man ta en ifrån. Ja. Det ska nästan halva säcken så det kan ta ganska redigt. Det här väger så här med. Ja, det här känns tyngre. This is clover seeds. Look at how this is like very small seeds. Är inte det där 1 liter sån här nu? Ja. Så man kan se hur mycket 1 liter väger om man tar därifrån. Men det ska vara halva säcken så man får ta ganska redigt. 4 kilo ska det vara. Så lite under här. Nu kanske 4 sådana här skyflor kan vara ganska nära. Vänta det att Ja. Looks like mustard seed or something. nu är det ju 2 kilo. Det är 4 sådana här ungefär så är det. Ganska Det är nära. kilos. Ja, det Det ska här inte väger mer så här per liter än det där. Ja, de är tyngre tror jag. These are heavier seeds. Mindre så det blir mindre luft i. Ja. Ja. Nu är det nära, så kan jag ta lite till om det behövs.
Okay, that's good. Pretty easy. Easy mix. Then we dump it in and mix it. Joo. Then we got first batch. Then we just do batches like that until we'll through the whole thing. Ja, no, det går bra det och det är inga problem. Mer än 4. 5. Så länge det tar slut. 5 gånger 5 är 75. Sen 5 gånger 4 är 20. Det är 20 kilo klöver, 75 kilo. 5 sådana satsar. Ja. Två fulla ämbar och ett 4. Det är lätt att komma ihåg. 4 och sen 25. Ja. 4 gånger 4 16, 15. Ja. 4 gånger. Ration är ungefär rätt. 15. Så det Ratio is about right. 80-20 till så de tar jämnt säckar bara så kommer det. Ja. Liksom 75. Jag kan kippa upp det här nu så du får lite lättare. Så små det stick. Nu är här 15 till 4. Nu är det 4 kilo och 15 kilo. 4 kilo. 2 fulla ämbar och sen 4 kilo. 15 kilo det där. Jo. Okej. Jag tror att vi ska prova. Så nu inte kommer det här ju nu inte. Ja, man måste bara prova. Men jag är här färdig att så tar jag vippar lite vet du. Den kommer ut. Men sen, Vi kan prova ju. det är bara att sätta igång. Ja, det är inga lättare det här 20, det är lättare Nej, det men här det långt. här det måste vara det här som är det sådär. Lägg fast det där. Ja, det blir ju hänga annars ihop ju lite. Det var lite ja. Det här går. Då lägg det dit. Plug it in, mix it up. Mix this. Så kan du ju nästan gå så jag är färdig att ta vipp om det börjar komma i så. Inte skulle jag säga att Nej, men jag är väl färdig du bara i det början. tassar där. Så. Ja, lägg sen on det. Ja, men nu, håll det där, håll i där. Prov där, start. Jo, visst går det. Jo, då går det. Jo, Det är bra. 15 It's good. 15 plus 4. Det är riktigt så. Det är precis lika mycket som att laga betong. Jo. Man kunde ha så där mycket just. Nej, man har 5 minuter igång så räcker det nog. Ja, en liten stund. Det är ganska blandat inre nu. 5 minuter till 8. Ja. Och sen ryms det hit och sen kippar vi det dit. Jo, rymdsäck där. Man kan titta. Jag skulle nog säga, det är två sådana ämbar plus lite. Jag tycker där får vi upp tvålar i. Ja. Jag fyller på sådana här fulla till. Nu ska det vara lika då. 15 plus. 2 sådana här och sen är lite en. Ja. Så blir det 5 satser. Ja. Let's mix more. Or take more, then mix it there for a few minutes and then we can throw it in the actual cedar. Because this is so not such a big amount. Fill a couple of these first. I could probably maybe flip it out from this bag directly. It's gonna be quite a bit. Maybe we could try to dump straight from the back. At least in the end we can dump from the back. Now this should be about 7.5, 5, 6. Yeah, it needs a little bit more. Needs to be really full. Jaha, de har hållit säcken än. Men det får jag haka just att det var hållit säcken, det har inte kommit ut någon.
De håller i säcken. Någon SRAM. Där ja. Det var säkert kanske nej, just när jag får. Det var 7,5, nu är det där. Det ska vara riktigt full. Ja. Spännande. There's a hole in the bag, but it didn't do anything. Probably when I moved it around. You can see there. Ja, då behöver man bara starta. Now I can dump this directly here, I think. I think this will all fit here. Det blir nästan från en säck 4 såna här ämbar. Det blir så nästan precis lite. 40 liter och sen A little bit more from. 5 kilo är. Ja, 80 liter. Det är vähän säkään on mindre än liksom. De är tosi lätta. Ah, ja. Det är ju nästan liksom 70 liter. Det är nog inte Empty bag. Så det blir nog 75 kilo blir det liksom 225 liter. Så därifrån blir det. Ska du klippa nu eller ska man riva det här? 250. Det ryms nog just igen och så fast det. Har du lapp, du kommer riva det här eller? Nej, helst inte. Ska du vara med? Ja, det ska sådär mycket till än. Cut more open. Här får man kanske bra där så kanske. Men ja, jag har ett lappen hos här och det är lite. Det är 3D-lappen. Så bra. Annars får du göra en luomutarkistuksen med en luomutarkistus. Nej, men det ska nog pappren skicka. Jag kan selittää varför. Men bara du har en hel så skulle det borde vara. Om man inte tuhoar de andra kanske. Man sparar alla säcken och ger hela säcken åt det tarkastajan ska katso tosta. Jag hade just bara 3 ämbar så där. De här 2 och så klövret i så det är alltid en sats. Ja. Batch färdigt för de och klippa i. Det blir fast lika satsen. Ja. Ja, det är riktigt, det är riktigt passligt. Ja. Så är det där. Så där ska bra nu. Du kan, jag vet inte om det väger men där ska bra passligt nu. Then a little bit of clover. 4 scoops of this basically. Might need a little bit more. This should be, what was it, 4 kilos. That's pretty much exactly 4 kilos. Close enough. So there we got, this is another batch here. Var det inte 4 kilo klöver? Ja. 4 kilo klöver så hämtar jag så är det färdigt nästa sats. Och här nu lukan fast. De här är fast. De är nu putsade, nu är det på 0 ju. Ja. Och det är på 1. Här på 1. Men det ska, bottenplattan ska vara 0. Hole is closed. Vi kan lägga här sakta kippar. And this was 4 kilos of clover. 4. Pretty much exactly. Ja, det blir 2 satser. Ja,
Men det är så, Det är det här baljan är ganska stor. det är så liksom, de där Raigersen. Raigersen väger ju bara... De väger inte mycket alls. Det väger bara 30-40 kilo per liksom hektoliter. Det är 4 bara. Så det här, så här mycket klöver, de här ämbaren väger, det här väger bara lite mer det här ämbaren, fast det här är bara lite. Nästan 40 liter väger bara 15 kilo. Ja. Det är ungefär Klövren är mycket tyngre. Det är mycket kvar. Ja, stod det där längre under dig så går det. Så kan du, nu kan du vippa det helt upp och ner. Eller vippa det med bara så kommer det ut. Men igång så kommer det ut. Ja, ja. Igång. Ja, annars börjar man där. Det kastar nästan in. Ja. Jo, så. Nu lägger vi nysatt sitt kvinnor. Kipper det så sätter jag i dem här. Här är 2 fulla och 4 kilo. 4 kilo klöver var det. 4 kilos of clover. Det var 4 kilo Tom. Jo, nu Ja. lägger in sånt som det där. 2 fulla och 4 kilo. Så är det där 15 plus. Kan vi sätta det där och sen det här så att det blir riktigt prima, riktigt super. Så tar det här till näst. Så mixar den nu. Ja. Jo, så det där. Håll upp, vet du, så håll upp det så. Så det är lite lättare att kippa i. Och Så där. lättare att kippa in. Sen tillbaka så. Ja, så jag får på mer. Så nu kommer det igång det där. Ja. Lägg igång nu. Nu är det 11.43. Mixer in the go. Ja, jag får upp bland mer. Mix it up. New batch. We got, I think it's like 5 batches like this. Then we should have all the seeds mixed. Guess we could put the clove. We need to open other clover bag also now. Like 1, not even 1. 2. And that's like a 3. Probably dump this straight in. And we need to open the other bag. I'm sure this is not, no, this is not 4 kilos yet. That's like 2 kilos. John needs to cut open. I could cut it open, we could feel these other ones now. Du kan klippa upp i denna klöver, de är bara 2 kilo än det ska till. Det skulle bli... 4-4-2. Det är precis, klövret är precis halvvägs nu. Ja, 4-4-2. Och det här är 3D-satsen, ja. Ja. Det tycks stämma nu. Det tycks stämma ungefär nu med måtten. Measurements seem about right. And we get it about clover seeds mixed in so that everything is roughly mixed in at a good ratio. Här skulle vara ganska bra det där 7 kilo vad det var. Ja. Then another one.
här är 6,5. Är det här tillräckligt? Jag ska lite till. Ja. Det är ju inte nu så precis, bara det nu är sådär. Det blandar sig nu i lådan lite. Det sista bara allt. Ja. And more clovers. Couple of teams from here. 2 ungefär till. 2, ja. Det var ungefär 2 plus kippa. 8 så 10 ja. 2 till skulle vara ganska nära. Nästan 2 ja. Det blir 2. Nu skulle det vara, om det är lite undis kanske lite till om det behövs. Jag tror att det är ganska nära. We're pretty close to 4 kgs. Där är det 4. Det är bra. That's good. Another batch ready. You can carry, I can take these. Ja. Get it to the mixing station. ...43 var det där jag får bort. Nu är det, det har varit 4 minuter nu. Ungefär. Det ser bra blandat ut nu. Ja. Då skulle det bli ännu lättare. Ja. Det far lite, ja. Nej. De håller sig i lådan. Ja. Underligt, det är ganska torr cement. Jo, torrt. Eller betong, torr betong. Ja. Ja, kipp ut. Jo, och nu sakta I bara. början kommer det, man ser vart det kommer ut där. Det kommer med först. Ja. Så i 2. Hälften och hälften. Ja. Nej, jag kippar med. Det kommer nog bara kippa med. Nu är det hälften. Nu är det hälften. Ja, men nu är det här. Så starkt. Put it in the cedar. It's weird concrete we're mixing today. It's pretty dry. Ja, just vad man såg det annars man stänger bara av det där till det åkern som man inte ska ha. Det skulle inte gräs på båda, det skulle gräs på det ena di och ena hi. Nej, så det går ju bra ja, på resten. Det ja, det är ju bra skick där, det är ny box. Så. Ja, det är riktigt bara lite använd. Man sätter ner bara så står det längre under i slutet bara. Man ser vart det är mitten. Man kan inte ta. Nej, Men inte än. Först sen sista. det kommer nog. Stod det längre under bara. Det är baljan längre under bara. Inte var det ännu på en stund. Så nu kan jag vippa allt här tills kan jag vippa. Nu är det max.
Nu tar det. Det kommer ut sådär, ja. Inte det fast det blir lite, det är inte något. Ja, fast det blir lite sånt. Så kan man ny sats i. Ja, så vippar jag åt andra hållet. Åt det här hållet så är det lättare att sätta i. Joo, tömmer ju. Så far det inga huti. Så det päältä täytettävä istället för sivusta täytettävä. Jo, när det är lite lättare än betong. Ja, så det gör inga något, man måste lyfta lite högre. Sand så vill man inte hytta i så här. Jo, de här väger mycket mer. Ja, klövren. Lite. Det är som någon annan senapsfrö. Ja, man kan med. Det där går bra. Då blir det. Blanda det så mycket som det blir. Ja. Där får jag nestistä sats. Couple more batches, I think. Then we got the seeds. Seeds mixed up. Grass seeds. This is just the grass seed that we put underneath. Then the oats and the stuff we'll put later in the seeder. Be about 4 kgs. Maybe a little bit under. Yeah, we can put like a little bit more. Maybe that much. Now it's 4 kgs. And then the last batch this should be about 4 kgs. Guess we could measure that almost. That's 4 kgs. I could try to put this. Just roughly measure it that we got. There should be like 2 batches left. Or I could put a couple of holes here and just measure this. Put it inside here. Bag is added, so this might be a little bit more than 4. Yeah, that's at 4.5. That's good. Then the last batch will be this. There I probably hit the bag, broke it on the edge. Jag har tagit 4 kilo där, sen mätade jag den där pussan hit så var det precis 4 kvar. De är 4 nu och de är 4 klövre. Det får precis jämnt. Ja. Ja. Där var 4 och det som var kvar var 4. Så behöver man inte ens tasa någon, de har 4 kvar precis. Så sista kan man kippa ifrån det där direkt. Men sa du att du mätade? Va? Hur mätade du det? Jag satte in i ämbare och satte Nej, dit. gjorde du inte så. Så det var 4,5 så säcken bort så det precis. Stämmer, det var 20. Ja. Ja, det stämde. Det var inte någon scam. No scam. Men det är också när man ser där, det här är bara liksom, det här är 20 liter, det här väger nästan 100. Det är väl klövre, det är tunga frö. Ja. Kilo per liter. Ja. Det där väger där inte så blir det yhteensä säkert på 40 kilo, så blir det liksom 200 gram. Det här far direkt. Det var ju klöverfrö det där saxaren, den tryska ju klöver förra hösten såg jag, men det här var från Latvia de här klöverfröna var inte från Tyskland. Annars det var luomuklöver som den tryska, kommer du ihåg det? Du såg, jag vet inte om du såg då. Det är en saxafarmeri, det är en tryska klöver.
Och det var luomuklöver. Det var inte här, det skulle bra om det skulle komma här. Sånt som man har sett när de har puinut skulle komma hit. Först är det lite, jag borde rymma sig 290 liter, det här hela saltet skulle rymma sig där. Sist Ja, man ser ju annars lämnar man sista i blandaren eller något. Nu dumpar jag lite. We got our bag underneath now. Should be everything. And there's, Det som nu kommer med där ska yeah, wipe it back in. This is empty. At least the stuff that's not on gravel. man lyfter och sen sucklar det i det. Like that, that's clean. This is maybe better to not just put in the, I can put this in the garden or on the lawn. I can put this on the lawn. Then we need to open last bag of this. Just scoop the most, then the rest I can put it in the lawn. Ja. A little bit extra lawn seeds. Don't want to put the sand in the cedar. It's better to put, it's not worth that much, so I can put the rest. I'll put the rest on a shovel and spread it on the lawn. Are you gonna cut this or can I rip this open? Better cut this. Dra nu, se vad händer nu. Du har jag två bodies. Okay. Should work when you pull this. Yeah, that worked, and it didn't actually rip the. This is even not broken. Där, ja. Just like that. Rip the whole thing off. Yeah. Put this back a little closer. Scoop a little more. Här kan man ju väga om. Hej skulle bli ungefär i det här säcken. Ja, men det klövret stämde med tärren. Så vet man den där som Om man lagar hål i pusan och hänger det dit, vet du. Ska jag väga det här, vet du, bara. Wait though, but I should be able to weigh this. Like if I push a couple of holes here. Do we have scissors? You had scissors. Stab a hole in the paper here. håller det man får No, vi kan prova. Jag provar bara, vet du. Men- Stabba hål i. hål på sidorna. Stabba hål in där. Stabba bara in sådär. And the other side. So there's a hole. And I can try to weigh this. We can try, see if the paper is strong enough. How do I get this lined up there? This might be troublesome. But I need to get both the bags. You hold the bag, then I angle this. This might hold or might not hold. It's gonna probably rip through. Now it's both. Let's see. Can you slowly let it? No, it's just ripping. I know. But there should be. If I weigh this, yeah, probably 50. But now we can carry this. This is the second to last batch. Should be pretty close. Bara kippa ut först och sen kippi. Ja, det här
siis hääristä. Ja, rymdsängar digitalt, för man kan ju lämna med sig att siva. Jo, man kan checka bara. Eller man lämnar in i det här. Nej, men man kan inte checka väl att det inte om det är fukt. Ja. De där ena fröna har så mycket volym att det tar mycket. Klöver är inte mycket men. Något vindigt. Den där. Från något allergi i. Ja. Näst sista satsen. Jag vägde sista klöver, det är bara precis 4 som är kvar sista pussen. Så klövret får precis jämnt. Jo, det får sen för det var 20 kilo. Det är liksom lättare när det är så. Det är lättare att väga det. Det är liksom kompaktare än det här. Men det är nog, det är så bra att få det här. Ja, tillräckligt rimma. Det är sånt att det vill liksom sortera sig när det är olika. Ja, det där klövar för fan i Ja. liksom. Ja, så 12.03. 12.08 ungefär. det är så kvar. Joo. Sista kan mä jakaa hem säckarna. Här skippar man i på säcken i bara jo. Jag hämtar nu kan jag hämta de sista säckarna fram. Now we can take the last bags. And the last batch will just put everything that's left. Should be the ratio should be good. The clover was exactly 4 kgs and this should be about 15. Feels like close to 15 when I lift it. Let's take one bag at a time. Make sure we don't hit anything sharp with the paper bag. Otherwise you could rip the bag. Där är resten. Ja. Ja, det är ungefär, det väger ungefär 15 kilo. Det är testi. Ja. Det klövret var i alla fall precis. Nej, nu. Två. Jag ska två dit. Han ska två. Och papper, de där lapparna, de är alla kvar dit. Det där har det. Så jag kan här. Och huvudsaken att det är några lappar för det är EU-tarkastar, det är det viktigaste. Här kan jag alltid bara åt så har man i. Ja, men Ja. det ska vara viskad i att de där EU-pappren är viktigast. Ja. Annars är det inte så mycket skillnad. Inte vet jag. Det är inte så lätt att utläsa för det måste ju få via någon certifiering till att gå tillbaka. Ja, att det är. Ja. Ja. Mixa. Then we'll put the mixed seeds in here. Oh, there's this. But now you can see there should be both seeds kind of mixed in with each other. So when you put it in the field, it should be both clover and the other thing everywhere. Mostly ryegrass, a little bit of clover. Men det är inte jag ryegrass i Italien. Oh yeah, Eller var det Italien ryegrass? Var det Italien? some sort of ryegrass. I don't know what it's in English. Ja, men vad var det där? Perennial. Clover is clover. Var det White. Italien ryegrass? Ja, det är Italien ryegrass. Det kan hända, ja. Perennial ryegrass, maybe it's called. Yeah. In English. But the other one, at least, is the small red seeds are clover, white clover.
That's kind of the important one. That's really good for the fields. Grows well and provides nitrogen without buying the way too expensive fertilizer at the moment. Weeds and bay. Yep. Depends helvete vad det Okej, man skulle se vad det är för ryegrass. Om man ser det ifrån så vet man. Är det ängel? Så. Det är så det är stil. Nej, det här var från Dagmar. Det här var igen. Helt Lituania. Ja, lite som är söderifrån. Nu har det varit ungefär 5. Har det varit 5? Ungefär, ja. 12.08, det var 12.03 när jag började. Det är bra. Ja. Det får braka sönder det baljan just. Lite riskipeli när det är gammalt plast. Then dump this out, then last batch goes in. And all the grass seeds are mixed. Mixed up and ready to go. And then we're going to do the test, like the rate, how fast it comes out. We can do that test still. That's kind of important to get it. We need this to be enough for like about 12, 13 hectares or whatever it was. So rate needs to be accurate. Bara man fast att det inte är i balken så går det nog bra. Så det kommer allt i princip ut. No, om det är igång lite nu så kommer det ut. Ja, eller igång så kastar det ut. Sitten där så det sorterar. Ja, så far det åt där biväg på. Ja. Istumme siitä on väldigt seurata. Sitä on aika aluskasti siitä, että ne aluskasti. Det syns nog på hösten sen syns det. På sommaren syns det nog inte. Men det är inte på sommaren ser man nog inte från satellitbilden. På hösten. Ja. På hösten när det är puit och sen om det åkern inte blir grön sen så då. Det är nästan det ryms nog. Det är inte alls kvar. Dump in the last. Nu kan det vara, det här kan vara lite svårt att få. Det här kan vara lite svårt att få i hifon kanske nu. Jag vet inte hur det här ska vara det bäst att göra. Med om två håller säcken. För att där är ett par håll i sidan på säcken när vi lagar det där. Ja, men heller kanske man tar med ämbare och slår i. Det är kanske bäst i mok först en del och sen det där går att kippa i nog lätt. Men håll du här upp så... Nu går det om man Så håller det jorden. det är just när vi provar vägrehugg idag kvar. Ja, jo. Men Annars skulle det gå. håll här, så tar jag så här liksom. Och så bara du håller i säcken. Men så kommer det ut härifrån. Ja, men jag tar rinden här, den kommer dit. Ja. Ska du hålla upp säcken? Här kan Här. Och så håller du. Där är det.
Sådär småningom bara. Ja, säkert. No, håll inte den sidan. Ja, och håll det måste vara smal liksom. Ja, mal. Riktigt bara. Ja, är det bra din så lyfter jag hit. Ja, Nu får det nog bra, ja. Så här går det bra. Där får det bra. Ja. Then the little bag. Little bag is easy. det var inte. Nu är det alltid ute. Där. Säckarna går att spara dem bäst. Med det. Ja, nej, det var inte riktigt 20. Ja, det var säkert. Alltså det var lite mer såna andra grejer nu. Inte tror jag att det kommer huvud ännu heller. Nästan, det är lite större så att, Det var ju. ja, det kan vara där under. Så det är ungefär 5, 10, 18. Last batch. Att man har något tänkt med lappar kvar. Ja, saksi on ihan... Tomma saxen. Bäst inte ha saxen när du marschar sådär, om du faller så. Det är risk att ha saxen sådär. Om du faller så har du saxen i axeln. Se olisi paljon jotenkin nyt där. Sätt den på stoppan där. Det är lite som man kan inte springa med saxen i handen, så man ska inte ta saxen här i fickan och marschar så om du faller så kan det töcka pahasti. Anna holka, man taas aina, mutta... Nää. Ja, du har det här. Kiio, priisen, eikä taa ei. Mix it up. Round and around we go. Couple more minutes and it's all mixed.
Den här kameran här, så att vem är det? Jag måste komma och se att vem är det, men det var du. Kameran här, jag ser. Ja. Så det är bra att ha så kan man se, nu är det en Rosmo. Ja, man har fått deliver. Något bevis. Nu bör det vara där då just. Should be enough. Ryms det här i och ännu? Borde jag. Ja, jag klipper i det då. Should fit. I alla fall en halv, så. Ja, man kan ju lämna resten i det här eller något. Hur det blir. Det är lite, det kommer längre ut när det är lite mer det här satsen. Så mycket som du tror att det ryms och så kan man ta resten i lämna i baljan sen. Ja. Ta där nu. That should fit and then maybe leave the rest like this if it doesn't. It might not fit in the seed. In the small seed box in the back. Kalibra, joo, det var det här engelska. Ryms det nu sista eller ska vi lämna det i baljan? Det blir fullt. Okej. Hier är en halv balja kvar. Ja, det är det. Det är allt. Man kan så i 10 hektar. Det är lite beror på vad man har för frö. Om man ska ha bara klöver så har man 50 hektar med en box. Det var lite större så att sist. Pyöräyttäen så det kommer nu sista ut. Sätt igång bara till en stund så huttar det ut den sista. Nu får den bli tom. Empty. Man skulle kunna ha det något så här, behöver man det i vinden. Ja, men allt som behövs så lite ska de göra. För att här är den först i vägen. Ja. Det här behöver man en gång göra. Ja. Allt som går för hand ska de. Ja. För att man vet det här, hur mycket det här är i vägen. Här. Allt som går man här får. Nej, det ryms inte hit. Så man så det är ännu mer där man flyttar fram och tillbaka. Power off. Vart var det här strömkabeln häng? Och den var något. Det här är ju sån här någorlunda ny, så det här går bra att använda. Ja, som inte är livsfarlig.
Put this one here. Then we can't roll this one out yet because maybe there's enough room here. Then I can take this one back to the storage here. Man ser när man sår så får man i slutet sen jämn ut där det far sen. Att det blir så det bara att det bör mäta att det kommer ut passlig mängd. Ja. Little break. But I guess if you can farm all year round, then it's a little bit different. Urgy, thanks for the Zero Edgy, thanks for the follow. Now let's take a little break here. But yeah, no, it doesn't get cold at all. It's like I have this jacket, and below this jacket I have just like one layer, one. Okay, we're back. Now, yeah. In this little box here we got the grass seeds. Now we need to do the tests, spin this, get the rate that comes out to be right. Then we'll put here will be seeds, and here will be fertilizer in the front, like inside there. We can look at it later. But then this little box at the back here, this is for the small seeds. This is only for small seeds. De ska under där nu. Är det inte de här samma? Är det de här samma eller? Ja. Ja. De går på två sätt ju. Sätt nu. Där skulle vara det. Här går ärtor och kipp de här tomma först. De ska läggas svängar. Den behöver inte båda lika. Aj, måste det där dit för att det här är detsamma, ja. Det här ska läggas dit nu och så ska det komma på en av de här. Ja, där. Pipes need to go in also. Häng här. Det var dina som kom under, ja. Ditåt. Så det här är ungefär linen upp här. Där, jo. Och nu kommer det här. Nu kommer det lådan här. I det här. Och dra ner det där. Du ner det andra. Så här kan lådan på det här. Ja. Och så var det så att det högre skulle bara ditåt. Ja, går det under. Det ska nog lägga framåt. Nej, men så här var de dit. Nej. Så här var de dit fram. Jag tror... Det ryms inte. Det går. Det kan nog vända som. Det är bättre att Ja, går det åt honom. Det går inte sådär. Sen skulle det. Ja, så här. Sen skulle på det sättet. Men sen då där börjar bara sådär, när man tar fast. Men... Nu går det i. Måste ta det dit så ner. Ner så. Där. Nu är det under.
Sådär nog var det. Nu far det nog fröna dit. Bara allt dit. Där ska det vara ihop. Och så till Anna lika. Ja. Så går det tillbaka. Är det något det far i lådan? And we'll put these box, then we can do a test here. Spin this and the seeds come here. Det fanns ju, det vevar så här så ropar det ner. Ja. Så där ska det vara ihop. Jag tar det lådan bort. Ja, jag tar det här först bort. Joo. Och sen kippaa ut i det andra, det var något ärtor och så ser de. Och man ska upp sådär. Sådär, jo. Jo, sådär. Och så skulle det här. Här på det här. Med det lägre framåt, jo. Vänta, måste jag ta far. Eller hit där. Där, så klämmer man ner det lite så far det under. Sådär, jo. Där. Nu är den dit. Nu far det nog i. Så far det inte på backen. Jag kan se när man börjar spinna. Ja, jag kan se. Det är dit ettan på dig nu. Ettans nummer. Joo. Jo, Bara testi först. nu se att det blir komponalen först. Ja. För det måste ta stämma. Det är 2,6. Yep, stuff is coming out. Ja, det ser ut att komma ut från all nog bra. Seeds are coming out. Joo. Där ser man just att det kommer. Det här ser det bra, alla kommer lika mycket. Ja, jag far hit och töm. Det går lättast ihop. Kom det från alla. Ja, jag ser när jag tar bort. Lika. Det såg man såg när det var igång, så det ser bra ut och det ser tosi bra ut. Jo. This way you can check now it works from every, it comes out from every hole there. Now we can adjust so we can spin 20 laps or something, 20 spins there. Then we'll measure how much seeds come out. Där är 2,6 kvar. Det är så hiden. Men sen, det gjorde ju spel det där först, att första gången så lämnade vi på det så kom det dubbelt med det räknade vi. Men man måste sen dela. Jag räknade 2 och sen delade med så blev det dubbelt med. Kom ihåg. Så får det 20 kvar. Men det har provat flera gånger så att du kommer till rätt. Det blir tarkare. Ja. Där, nu är boxarna under. Nu kan jag ta 2,6 gånger 2. Now we need to do calculations here. 5,2 kvar. Ja. Kommer det ut så kommer sen Så kommer det som för- mindre än det som det kommer sen. Så kommer det liksom Sluta. när 2,6 varv är 100 kvadrat. Så nu skulle vi komma det där 14 kilo liksom. Så kommer det sen 20 kilo på. Det får komma lite för att det räcker till de där hektar som man får stöd. Det är viktigast ungefär det. Sen fast det faller lite för långt så det, man tar det slut ju allt sen förstås. Se nu. Men så man får, det brukar komma ganska noga Det är nog. dubbelt det där. Det där är 100 kvadrat. Om vi lägger med ett varv så ska jag komma för 200 kvadrat. Ja. Vet Så du. det är Och så dubbelt. och 200 kvadrat i en hektar det är 5 gånger. Liksom. Så det är 100 där när det är en gång. 50 gånger. 50 gånger ja. Jo. Alltså halva det som... 50 gånger 200 blir 10 000. Det blir halva men det är gånger 2. Liksom, när det är 2 gånger med i utsikt så ska jag stå i 2 städer yt då. Ja, det skulle vara. Så man kan räkna 2 per hektar. Men nu kan jag ge 5,2. Det är 2 gånger där. 5,2. Så ska vi ha någon pusat i kippeln här i och mättna. Nu ska jag väga då. Det där är Now we measure how much we got here. Först här till ändan. Vänta, jag tar det alltid i ändan först. Den får vi. Kommer alltid. Sådär, sen först kippar.
Det är inte så stora mängder. Så det går lätt. 2 gånger liksom. Ja, det stämmer. Ja. Man får nog se att man måste lite viputtelee. Jag förstår det fast där. Där. Här är båda. Nu ska det här gången. Then we measure how much weight we got. Then we do the calculation, see how much it would be per hectare. Then we'll repeat the test at least once to make sure that it's somewhat accurate. Jo, så nu var det 11,6. 1,6 gram. Jo, precis. Så det gånger 50. Ja, vad är problemet? 5,8 kilo. Kilo, ja, vi gram här. 5 kilo, 5,8 kilo per dag. Hur mycket ska det vara? 7 smakspass. Okej, så det får lite mer än det där fortfarande. Men det är just det där förra gången så får det så att när det... Så far det bättre ut när man kör. Så det ändras sen när vi kör. Man kan se hur det ändrar längre Men tid. nu visar det här är ju mindre där är så 20. Ja, det är just när det sätts. Det är just i loven så börjar det Jo, och nu är det första sagt. Vi kan ta en till då. Ja, En till. först hur mycket det ändrar liksom. Ska vi ändra lite där då? Nej, det bara. Man kan vast dra en gång på nytt Simon det huttar mycket det hela. Ja, jo, vi kan ta en till. Samma. Samma. Ta på nytt. Det första samma liksom. Nu är det tomma och in i. Ja, Är det mitt så? de är under, ja. Där på nytt då där. Det där 5,2. Ja, sen kan man testa med den kilen. Fast två har se hur mycket det ökar. Ja. Om det är linear eller inte, det skulle vara ganska linear. Det kommer där. Om man ser det hoppas där så är det det tycks nog ganska jämnt. Kommer nog, ja. Det gör det sen just det så att man emellan och så kommer den här klimpa så inte det bara blir ihop. Bara de där hoparna är likadana. De är nog, det tycks nog komma bra ut. Det jumittar inte som förra, men det att det kan komma ut något. Sen all kassorna är lika stora. Så det är nog bra liksom, det feedar bra nog. Det liksom syöttää. Mentetään först det här tasotuskeikkan. Another test with the same settings, see if it gives out the same reading. Then we can probably add a little bit. It seemed like it was a little bit on the low side. Men det får jag brukar bara man det ena för ena innan så får man så passar det. Nu kom det 124 gram, just kom det 16. Medeltalet när kommer på riktigt. Eller kanske det är närmare det andra när det börjar matta ut en stund. Bara det mattar ut en stund så det är närmare det andra. Jag tror att det andra är närmare. Jag tror att det andra resultatet nu är närmare än det första. För när bara det mattar ut en stund så bör det så som det rinner in.
Men så kommer ni ihåg att ni räknade, det var gång 2 något sa ni. Va? Tog ni gång 2 något än? Jo, jag ska ta gånger 100 och ta gånger 50. Och finner du 2 gånger mer då? Jag finner 2 liksom dubbla. Ja, alltså att det inte blir något stort hut från det här. 200 kvadrat. 200 kvadrat, liksom 21 hektar 5 gånger. 50 gånger. 50 gånger, jo. Alltså, jo. Men 5, inte 1, 5. Minus. Jo, 24. Ja. Och det var där gånger 50 då. 6,2. Ska jag gå en gång? Det blir bättre medeltal några timmar tar mer gånger. Ja, så nu börjar det där som är 20 kilo. Sen det sa för där på sist, det är livet där, och sen mätte jag liksom på som blev sådär. Och det var samma sort. Det som är samma. Ja. Det är ganska nära nog bra då. Jo, det är ganska nära. Vi hade 1,0 sist då, men Ja. det borde inte vara mycket. Ja. Det ökar ännu när man kör. Ja. Men nu är det ganska nära. Ser man ju att det är ungefär om halvlåd ungefär tommet till första 5-6 hektar så är det ganska nära. Så Nu står det ju liksom lite med reven upp. Det kan ju ändå lite. det kan lite ändå, det faller lite ner. Ja. Lådan. Men det borde inte. Inte skulle det bli mycket med lite. Det får en gång. Ja, inte skadar det. Det tycks det, om det ändrar mycket från en gång till gång så lönar det sig att ta med testet. Men nu är det bara liv. Ja, Ja. boxarna under. Åter det där 50,2. Ja. Nu är det fram. 2,6, det är 50,2. Här var en som kom mindre nu här. Men nu är 5,2 där, så där är 5,5 och där är 5,25, där är 5,2. Ja. Här var en som kom mindre där också. Kommer det inget? Så att vis mindre där. Där var något roskig där. Jag ser nu är det något roskigt. Inte det är mycket mindre men lite. Man ser vad det blir. Det är något. Eller något. Det var lite som att det halva tog lätt det där. Kan man köra. Men när man kör så darrar det lite. Vi ser vad det säger. Man ser, ja men det är hur mycket nu försöker jag lite mindre. Det är ändå så små mängder det här liksom. Ja, det är, men det är ju nu på det kommer något bara inte det så. Man skulle kunna ta 4 gånger. Ja. Measure it, test it. Measure it, see if it's good. Still very windy today, yeah. Luckily not windy inside here when you're doing with small seeds. Jo, 116, 124 och 115 minskade lite. Det var när det ena var lite jumissa så du så. Det är nog där något 118 i medeltal nu så. 118 medeltal är ganska nära det som det kommer så. Så man kan prova, men annars så det är nästan bra som det är nu. Annars ska 7 kilo per hektar. Det är tosi nära nu 7 kilo per hektar. Ska vi ändra? Nu är det 1,0. Det är ganska nära det som det ska vara. Det ska vara 7 kilo. Nu var det ganska nära 7 kilo. Man kan nog prova. Men det är för mycket. Nej men bara att se hur mycket det ändrar. Ah, ja. Men om man kan slita så ändrar det sig. Så man ser så väl vad det ska Jag lägger 1,4. Så är det ungefär 10 kilo. Men det stämmer inte. Det är inte sån blandning. Nej men alltså det skulle vara det där hur mycket det ändrar. Det där 3. Om man ändrar så lite så Ja, kanske 3. man inte ser Nej, så. men prova med 1,4. Ser man. Ser du? Prova med 1,4. Sen när man drar tillbaka det ser man det minskar. Ja. Det var just det där att om det Ja, prova är en kasa så liksom
fara till det. För det kommer det firar ut som det firar ut. Slå mig 1,. Är de färdiga till mig? Ja. Ja, 1,4. se bara hur mycket det ändrar liksom. Ja, 10. Ja, ändrar inte mer. Men det är nog det att när det körs, när det kommer mycket sådana runda så blir det mer. Var med, ja. Så håller man Sen när det hoppar och sådär så klämmer det mer i och så far det lite mer än när man drar här och så därför man vill nog ha det ganska där lite undigt där som man vill. Så är det nästan att det där max, det är 8 kan Så det räcker liksom, ja, 10 när det ska räcka till 12,45. Jag ser att det kommer lika mycket från Annars honom. måste dra mindre sen uvar det och där liksom ännu mindre när uvar det där köpet är så liksom. Jag träckas. Jag tar man ser på det här autostilen och kör tolkman. Ännu som kom det där lite mindre. Det här tredje här dit någon gång. Är det något i det? Man Måste känna nävan dit liksom putti lite. Ja, annars kommer det jämt. Jo. Man har känt det om det ska vara något. Vilket är det här? Tredje. Man känner det på något sätt, det känns som. Det är nog bara de här fröna som det kan vara en liten sticka. Det är så litet hål att det kan vara. Med stickor. Det är, nu är det så, inte så mycket som man slipper till botten kanske. Ja, putti lite där. Nu kommer lite ut när du börjar. Ja. Nej, men då kanske det, att det får bort det. Ja, man ser nästa gång hur det. Ta den rödkuppan. Hiva. Ja, så. Ska kippi. Nu kommer det nog mer Simon, ser det ut. Ganska mycket som mer. Nästan 20-30% mer när det är 1,4. Ja. Så var att räkna ut därifrån i procent att hur mycket mer skulle det borde komma och hur mycket mer kom det så ser man att det stämmer. Eller? Det var bara en, det skulle nog borde komma ganska bra. Vänta en ögon sen. kan bli så att sen Ja, det blir som håll. Så att, man kan sätta ena så att man ena håller lite fast vi nu så ser att det ena far på bara så du får den lite på så kan så far den annan själv. 7,2. Ganska mycket mer, men inte kauhean mycket mer. Det är det för mycket, ja. Ja. Det är nog det där liksom, ja. Men käydään tillbaka till ett nu. Ja, kommer det bara. Ja. Det är nog det som det får vara ungefär som är bra tror jag. Det är liksom det här. Plus i. Ja. Nu provar vi 1,0 låter. Ja. Så skulle det borde vara ganska nära så att det stämmer. Nu är den tom åt. Nu ser du kommer det där nu. Ja, nu ser det kommer normalt den här. Ja. Normi diska. Nu är det där. Nu är det färdigt ju. Nu ser det att det kommer normalt, ja. Ja. Normal stuff. Ja. Kanske lite mindre ännu som nästan normalt. Tillräckligt nära att det är nog bra. No, nu är det är bara riktigt minimal skillnad. Det är nog tillräckligt bra nu. För vi väger det så det kommer lite mindre där så blir det sammanlagt ändå samma. Det kommer allt som allt lite mindre än vad det skulle vara. Men det är bara en som är tukossa så det är nog inte. Det kan vara något Ja. Om det nu är bra så är det nog ganska bra tror jag sen.
Om det är där, om du ska det 7 kilo. Det är lägga lite under. Det är som det. Ja, jo, det bör få med det. Ja, no, du vet ju vad det drar. Max 1, kanske 0,9 dollar. Jag skruvar den inte på det börjar tas ut för tidigt liksom. Ja. Should be pretty good the adjustment there, the one on the scale. Jo, 5,1. Kanske det är ganska bra i settingen som det nu är. Så där är råd att det kan komma lite mer. Där 5, 6, 5 och 5,2. Men det kan inte jobba kanske, men kan man räcka 5 då? Ja. Ja. För det är bara Du måste ju räcka till 12. det är mest det att det räcker till det att man får fulla stöden, det är ungefär det viktigaste. Och sen så växer det nog. Det är alltid lätt att lägga med upp i sen. Sen i slutet är det bör. Sen när man har dragit i ungefär halva så ser man, så vet man, ser man att ungefär är i hälften. Så. 5,5. Nu, vad var det nu? 95 kilo. Det är liksom. Där jag sparade ner dit. Det är här till ungefär. Men Sen när man är så här högt i ytan, så är det ytan för ungefär här tills man drar i, så är det far i hälften. Man, det skulle räcka 17 hektar för 5,5 kilo. no, det är nog bra för det far lite mer tror jag man kör. Att det far slut då, men man kan ju dra det på det där. Ja, nej, men det är det. Nej, är det för lite i 5 kilo? Nej, det är nog bra. Det börjar vara lite ont när Det är bra så att det räcker bara. Det kan ju fara, det där kan det fara. Så det är så maskin darrar lite när det är fast i traktorn. När det är fast i traktorn så darrar den, så far det med. Det far mer, vet du. Då, Ja, så det är bra nog ska jag då säga. är det riktigt still. Så får Ja. det sista. Ska vi lägga det hit med noll? Ja. Ska vi prova nu då eller ska jag ta bort det där? Vi drog nog ett. Nej. Så sen när du kör några kvar så ser du att det är gropar i allt det där. De ser nog att Ja, att det så ser far. man hur det Ja. Och så när du kör liksom halva biten så ska du se det, så ska det ju fara i Waiting for the follows. 5-6 hektar. Att när det är slut i storbiten så ska det vara lite kvar. Liksom. Halva till 5 hektar. Ja, man ser mycket där liksom. Men nu är det där, om vi provar men så tar jag bort dem redan för vi ligger först när de behövs. För när man måste ha bort dem till får det där andra prova. Ja, man kan ta. Jag tar bort allt då. Vi provar inte mer då. Utan nu. Det är nog bra. Du får sprinten med lasten. Good. Så tvingar det inte. Ja, så. Och då kör vi med det. Ett. Ska jag ta de här borta ja? Du ska bort nu. Okej. Vänta på det här. Lyfta kickan. Jag måste ha ett Sverige. Det där. Sätta något sidan så. Jag kan fast när det behövs. Ska jag sätta, det här kan jag sätta tillbaka, kan man sätta dem tillbaka till den där låg. Till C-testen. Du måste fara så här, så bakåt ut sådär ja. Kan jag sätta de här kan jag sätta tillbaka. För att De ska till nästa gång se. ska vi lägga i båda sorter. Så ska de se då Så ska de båda gödseltest. prova så. Ja. Jag tror att det skulle vara så där jo. Det ska vara åt andra hållet ja. Där. Det ska väl vara så där. Det ska vara sådär ja. Jo, det är på ettan, nu är det bara till fyll liksom gödsel och i och så, Ja. så vrid på dem och sen är det bara att köra. Och men så kommer det också att se sprintarna rätt. När man börjar in och så ska det här vara loss. Så, och det är loss. Ja, men om man börjar med det 5 hektar ska det vara inte oss, så ska det vara fast. Ja, det tvinnar. Nej, ska de häva det på det där? Ja, Inte här på det första. Nej. Nej, inte. Första biten ska gödsel. Vi ska bara Okej, ja, det var så. gödsel och sen. Jag stänger det här att inga myssen far in i. Gödsel bort och sen höfröpa. Ja. Och se de höfre på annat. Ta hit gödsel och höfröpa sen. Ja, någon måste komma ihåg det. Det är till på Sådär. tarka minne. Bara ungefär fast. När man ställer in, jo. Det kan vara sådär på, jo. Det kan bara sådär. Men jo, ta in den där väggen ska vi ställa nu. Ska vi? Jo, se på den här väggen. Internet is lagging, I guess, guys. It's very much struggling sometimes with the 3 uploads.